I den här uppgiften så vet jag att jag har en kurva som går genom punkten 1,5. Och jag vet att tangenten i en godtycklig punkt P på kurvan har den här riktningskoefficienten. Alltså när x-värdet är lika med P så har jag den här riktningskoefficienten. Och det betyder att derivatan har det här utseendet 6x upphöjt till 3 minus 8x för en godtycklig punkt x då. Så det jag gör är att jag plockar fram en primitiv funktion till det här uttrycket då. Så jag skriver att mitt y är lika med, och så har jag 6x upphöjt till 4 delat med 4 minus 8x upphöjt till 2 dividerat med 2 plus en konstant c. Och jag vet att värdet är 5 när x är 1, så jag vet att 5 är lika med 1,5 multiplicerat med 1 upphöjt till 4 minus 8 multiplicerat med 1 upphöjt till 2 genom 2 plus c. 1 upphöjt till 4, det är ju 1, så här har jag att 5 är lika med 1,5. Sedan har jag 8 gånger 1 i kvadrat, det är 8 genom 2, det är 4, det är minus 4 här. Och så sen har jag plus c. Så det jag gör då, det är att jag säger att c är lika med 5 minus 1,5 plus 4. Och det här beräknar jag, och då får jag det till 7,5. Så min kurvas ekvation då, stora y, eller egentligen så borde jag skriva lilla y så här, eftersom att det är kurvans funktion, och då har jag den till då 1,5. 6 genom 4 är 1,5 multiplicerat med x upphöjt till 4 minus 8 genom 2 som är 4 x i kvadrat, och så sen c som är 7,5, så 7,5. Så.